Åh, jag tror... Yay! Hey Chris, this is the festival playlist. It's a year-round guide to new events and exclusive rewards at Horizon Mexico. So make sure you check back each season to see what's on. Gott om folk om. Hej och välkomna till en sprillans ny video här på min kanal. Som ni hörde så var det en liten bakgrundschatt där. Och det var ju Forza Horizon 5. Gott om folk om. Jag kan faktiskt säga som så här. Jag har inte kört de andra Forza-spelen något speciellt överhuvudtaget. Så det här blir ju liksom då introduktionen för mig till Forza Horizon. Vilket är helt galet att det ska ta 5 spel. Men det är... Det funkar så sjukt smooth på min dator jämfört med hur det har... Jämfört med hur det har funkat på många andras. Först när jag körde via Steam, då fick jag inte igång det alls. Sen fick jag ett kod, en nyckel till Microsoft Store och nu funkar det felfritt. Så ett stort tack till Microsoft som gav mig en kod, en Ultimate Edition-kod. Tack så hemskt mycket. Sponsrat avsnitt kan vi väl säga då. Det här gott om folk om är ju... Ultimate Edition, vilket innebär att jag också har fått med några bilar som ni ser här uppe. Vi kan väl gå in och visa visa vilka bilar vi har. Det är de här bilarna som jag har nu och många av dem här har jag fått med. Vissa har jag vunnit på hjulet eller i typ tävlingar och så. Som ni ser längst upp här så finns det rätt mycket typ credits och det är sånt som jag har vunnit på hjulet. Och för er som inte förstår alls vad jag menar med hjulet så är det ju här uppe i, nu ska vi se, här har vi en wheel spin upp till vänster där. Den kan man lite, där man kan få lite wheel spins här och var när man gör saker i spelet och där kan man få bra skit helt enkelt. Gott och folk om. Det här är min favoritbil just för tillfället. Eller ja, favorit och favorit. Den är en ganska god fyrhjulsdriven bil, gott folk. Jag har stängt av... Vänta, vad är det här? Drift zone! Wow! Vad gör jag ens här? Bra fråga. Jag har ju stängt av, eller satt på, jag kan visa för att det var... Jag har ju streamat detta, by the way. Så att ni inte undrar varför jag är level 13 och bara helt random så. Men då fick jag i alla fall fullt med folk som sa du måste stänga av den här rackaren. Eller vart har vi den? Där. Traction control. Den är av nu. Ja, den är av nu. Och så var det någonting mer som jag skulle stänga av. Och det gjorde jag. Så är det med det gott om folk. Annars så kör jag på... Ja, som ni ser, spelet är extremt vackert. Det är så sjukt fin grafik i detta spelet. Det jag gjorde på streamen... Det var mest att jag bara körde runt. Ja, precis. Jag tänkte bli så här. Jag gjorde sådana saker. Nu fick jag väl... Hej! Fick jag 3 stjärnor direkt? Nice! Vi kan se om vi kan hitta någonting annat i närheten som vi kan göra. Jag körde mest runt och gjorde såna här saker. Så att jag samlade XP och... Vad är det här för någonting? Drift zone. Dragstrip. Samlade XP och låste upp saker och ting. Här har vi en speed trap och en speed zone. Mannen! Ska vi ta och sticka dit kanske? Jag spelar med handkontroll. För er som undrar. Det är en Xbox Elite handkontroll. Jag körde mest åkte mest runt och gjorde massa såna här uppdrag, jag vet inte vad man kan kalla det. 8 kilometer till vår destination. Den här bilen är så nice va? Den här bilen är så nice. Vi kan gå in och byta bil förresten. Ska vi ta... Den här rackan kanske? Why not? Det är så sjukt fin grafik i detta spelet. Titt på den här bilen! Oh my god, det är Batmobil! Turn right. Oj. För er som undrar då, för det kommer garanterat komma frågor. Jag kör på... Svårighetsgrad average tror jag. Jag har inte bytat någon svårighetsgrad så jag körde på den som var med. Eller den som det stod inställt på. Jag tror att det var average, alltså medium typ.
och jag kör med automat. I och med att jag är erkänt Sveriges absolut sämsta bilförare när det kommer till spel, så är jag Sveriges absolut sämsta bilförare. Så därför så kör vi med automat och så kör vi på average. Och det finns ingenting ni kan säga om det. Det bara är så. Jag menar, om man är Sveriges sämsta bilförare, då får man faktiskt... Då får man ha det handikappet helt enkelt. Och det var två... Och det var sån XP. Vi måste innan ni säger någonting, vi måste ta och... Ja. Jag ska bara ta och fixa de här två. Vi måste krossa de där... No! Det blir bara två. Ja, vi får vända här borta då. Det finns sådana skyltar man ska krossa. XP-skyltar. Var inte det här en speedzone? Eller har jag fel? Det är en XP-trap till. Oh shit, lords! Ja. Vi måste kolla ifall den där speedzonen... Nu kör jag både lite med kontroll och mus här faktiskt. Ja, där är speedzonen. Den går under där. Ja, men då passar vi på att ta den här XP-tjusan på vägen tillbaks. Det såg jag inte, jag bandade mig. Man får vara lite försiktig när man gasar med den här bilen. Annars laddar man ju gärna som ni har sett. Softies har ju typ mer eller mindre varvat detta spelet redan. Han har ju streamat det i en vecka nu. Nästan varje dag. Så han har väl låst upp allting som går att låsa upp, antar jag. Ja, just ja. Vänta, ska vi se om vi kan få tre stjärnor på den här, eller? Nej, det fick jag bara. Nej, vänta. Varför? Det var illa. Okej, vi ska ta den här XP-skylten och sen ska vi ta full speta tillbaka igen. Så att vi låser upp den. Där. Undrar hur långt vi måste köra. Hur snabbt måste vi köra? Det står ju, jag missade det faktiskt. Det står ju alltid hur snabbt man måste köra för att typ så här, du saknar 10 km. Eller samma sak när man hoppar längdhopp. Så står det ju hur långt extra man måste hoppa. Tror ni detta räcker eller? Tänk nu om inte detta räcker. Det här borde räcka. Jag ska faktiskt... det blir videos på detta spelet. Polski har ju faktiskt tänkt att göra... maps. Nej, inte maps. Men kartor. Nej, inte kartor. Men banor. Det här kommer inte räcka heller. Ja, då ser vi i alla fall hur mycket kilometer vi saknar. Ska vi se hur mycket saknar då? 10 kilometer? Eller någonting? 68 kilometer till! How då? Vad blir det? Det blir 300, det blir nästan 4. Kan jag ens komma upp i 68 till på det här? Nej, det här får vi vänta med. Jag tror inte jag kan komma upp i det. Vad är det för speed på den här bilen förresten? Jag kanske bara ska byta bil. Speed 7,6. Den här elbilen jag har då? Jag har ju en BMW elbil. Vart tog den vägen? Nej, en Porsche menar jag. Där. 6,8. Är det där Porsche? Den är det väl? Det där är elbilen, va? Ja, det är det. 10 i speed. Vi tar den. Om inte den här kommer upp i den hastigheten, då vet vi fonken. Jo, Polski ska ju göra lite kartor, som sagt. Nej, inte kartor. Gud, den här låter ingenting. Den här låter absolut ingenting, gott folk. Han ska göra lite race, helt enkelt. Så vi ska köra. Oh my god, den här svängen dock. Okej, men jag tror att det kan gå bra, gott folk. Vi tar lite sats här. Det är lite fjantigt på något sätt. Det är inte lite fjantigt på något sätt. När en sån här snabb bil inte låter någonting. Åh nej, här var någon som krockade. Gott folk, har ni testat spelet än? Eller har ni köpt det? Är det något för er? Tycker ni ens om bilspel? Det vet ju inte jag. Skriv gärna lite kommentar. Vilken är era favoritbil än så länge? Åh gud. Här kommer jag inte. Jag får nog ta... Nej, vi kanske kommer upp i speed här ändå.
Oh my god, my god! Det här tycker jag om att man kan rewinda. Åh, herregud. Jag tror jag eventuellt väntar med den här tills jag har en annan bil. Nej, det här går inte. Hur mycket var vi ifrån? Hur mycket var vi ifrån? 27 kilometer. Alltså om jag spelar, om jag kör helt felfritt så skulle vi klara av det faktiskt. Vet ni vad, gott folk? Vi testar att klara av det. Vi testar att klara av det. Jag försökte ju med på den där speedtrappen där uppe med ett par andra bilar. Det gick så där. Så därför tänkte jag att vi skulle ta och köra den här speedzonen istället. Här nere. Nu körde jag faktiskt ett varv. Och jag fick upp den i... Det var väldigt nära trestjärnan där faktiskt. Den här sidan, den här från det här hållet är lite mer mäckigt kan jag tycka. Satt vi den eller? En kilometer ifrån! Du driver! Perform skills to get double skill score to the duration of the song. Jag har det faktiskt inte på radion. Av den enkla anledningen att jag vill inte bli copyright strikad med alla goa låtar som är. Vilket är synd att det är så, för det är sjukt mycket bra låtar. Nu kör vi, gott folk! Den här gången tar vi det. Jag känner det i själen. Nu då? 2 kilometer, du måste driva med mig. Vad är det jag, du vet, hur mycket, vad är det som hänt? Wow! Han tappar ju så sjukt mycket fart på det. Sen är det ju så här också, jag kör automat, men... Åh, jag tror... Yay! Jag trodde faktiskt inte jag skulle klara det där överhuvudtaget. Men det är klart, med manuell växel så går nog saker och ting bra mycket lättare också. Absolut. Men som sagt, jag kan inte hantera det. Inte en sportmössa. Vad är det där uppe hos folk? Ska vi åka upp och kolla vad det är för någonting? Kan vi åka upp för den här backen, tror jag? Är det här ett hopp kanske? Vad betyder det utropstecknet? What is this? What is this? Danger sign. Oh, det är ett hopp! Yes! How about yes? Nu ska vi se här. Vad var det? Hur högt behöver vi? Hur långt behöver vi flyga? 228 meter. Personal best. Ja, visst. Hejå. Kan vi köra? Vi testar en gång med den här bilen, tycker jag. Vi testar en gång. Som sagt, vill ni se mer Forza-videos här på kanalen? Skriv gärna en kommentar om vad ni vill se. Är det sånt här? Att man bara åker runt och lullar? Det här kommer inte gå. Det här kanske kommer gå. Nej, det här gick fan men inte. Det var 8. Hur långt var vi ifrån? 8 meter. som sagt, skriv gärna en kommentar om vad ni vill se. Om det är typ race eller om det är bara vi åker runt och tar uppdrag eller så. Eller om ni vill att vi ska köra story missions kanske. Det borde vi kanske göra. Vill ni ha story missions i detta? Är det kul? Tycker ni det är kul? Jag körde ett gäng på streamen som sagt. De är nice. Mus pekade på skärmen, jag vet. Förlåt. Vi tar en snabbare bil bara. Borde kunna ta vilken bil som helst egentligen. Kan vi köra den här bilen på den här? Vi tar den här bilen. Yep. This is the car. This is the car. Lärmes. Varför står jag här, du vet? Varför byter den håll? Det här borde räcka. Kom igen, det här borde räcka. Den går ju bra mycket snabbare där. Jeet! Jajamän, det här räcker. Det är som, det har satt en gott om folk om. New personal best. Den är lite kvaddad den här bilen, men den får gå. Vad har vi mer för någonting i närheten då? Jag tycker om de här hoppen. De är lite trevliga faktiskt. Här har vi en speed trap. Här har vi en... Vad är det här? Trailblazer startgate. Har jag gjort en sån? Vi gör en sån här också, gott folk. Så får det bli det sista vi gör för den här videon. Jag är lite osäker på om jag har gjort en sån faktiskt. Vad det innebär.
What does it mean? What does it mean? Något som är underbart med det här spelet. Underbart med det här spelet är ju att man kan köra igenom typ allt utom stora byggnader, eller ja, byggnader och stora träd. Annars är det mesta kraschvänligt. Är det här då? Åh nej! Ja, ah, okej. Okay. Det gick inte så bra. Vad fick vi ens på den? 25 sekunder. 21 sekunder och alla de fuckupsen. Men vänta lite nu. Kom igen, kan vi köra åt andra hållet? Bara en fråga. För då kan vi väl bara ta den riktiga vägen typ, så borde det funka, eller? Nej, gud hjälp mig. Jag måste hela vägen runt igen. Så, nu tar vi den. Den här gången sätter vi den. Inga konstigheter. Dumt, Whippet. Dumt. Så dumt. Ja, så dumt. Åh, kolla du vet. Kolla. Kolla. Kolla min tid. 26. 25! Next time I'm late for a meeting on the other side of the festival, I'm calling you. Tre stjärnor. Hur lätt var... Hur lätt var inte det då? Gott om folk om! Tack för att ni kollade på den här videon. Vill ni se mer Forza 5 på den här kanalen? När vi bara latchar runt. Skriv jättegärna en kommentar. Tumma gärna upp så att jag ser om ni tycker om det. Och prenumerera. Så ni inte missar nästa video, så ses vi helt enkelt där. Ha det gött! Hej då!